Vet du vad? Nu får du därför det står här. Ja, det är kul med vatten alltså. Det här med damm, det var inte så dumt. Nej. Inte dumt. Inte dumt. Nej. Pappa. Lilla pappa. Var ni beredda där? Så man ska vara försiktig Lea här. Det var bra, där får du nog ner dem. Du får slänga dem med fingrarna. Släng i dem med handen. Så ja. Oj, vad fint. Han simmar. De simmar nu. Så som du simmade igår på sitta. Simmade du så bra? Och där. Ja, där finns också lite blommor. Så plåtar blommorna. Mm. Lite har du. Varför ligger det vatten? Det är en hand. Sådan här? Han simmar. Ja, det är det nog. Vad fint. Fint, Lea. Ska jag hjälpa dig? Blommorna. Ja, de simmar fint nu där flyter.